Ett tält under kilo med både dubbla dörrar och dubbla absider. Och dessutom högt i tak. Det är inte dåligt. Nu ska vi gå igenom Big Agnes Tiger Wall 2 Platinum. Och det är ett amerikanskt tält. Och amerikanskt och nordiskt då. Vad är skillnaden? En av de största skillnader, det är att amerikanska tält, du reser ofta innetältet först. Och sen ytterduken. Medan nordiska, då sitter ju ytter- och innertält sammankopplade från början. Och man gör ett svep. Och den stora nackdelen blir ju förstås i regn. Är det ösregn, om man slår upp innertältet, då hinner det ju komma mycket regn på det och in i tältet innan man har fått på ytterduken. Men det är en lösning på. Jag har kommit på ett sätt hur man pitchar i regn. Men det kommer in senare i video. Så gilla gärna, prenumerera gärna. Det betyder väldigt mycket för mig och min kanal. Då min absolut största passion är vinterturer av det lite extremare slaget. Och tält inte väger så mycket mer än mat för en dag. Så kommer nog det här tältet också få hänga med i packningen på nästa vintertur. Så det kommer nog komma ett ganska galet vindtest på tältet med uppmätta vindhastigheter. Tältmodellen är inte helt fristående, för innertältet krävs minst 2 tältpinnar för att få ut hörnerna på kortsidan. Och yttertältet kräver 2 till för att få ut absiderna. Vi lyfter bort ytterduken för att titta lite närmare på hur tältet är konstruerat. Om vi då tar en titt på tältskelettet, det som är tältets styrka, så ser man tydligt att där det löper ner 2 stänger är bäst av mot vindriktningen. Sidovind så är det inte mycket som håller emot. Inte framifrån heller. Men det är Dac Featherlight stänger, så det är bra grejer. Och allt består av en jättelång sammanlänkad tältstång. Det har sina fördelar med ett så lätt och nätt tält. Det är ju väldigt lätt att skaka av allt regn. En till fördel med ett litet tält är att det är väldigt lättstädat. Bara skaka ur. Också enkelt att flytta runt om du råkar slå upp det på en sten eller något annat olämpligt. En svacka till exempel. Mitt liggunderlag är 183 cm långt och 51 cm brett. Och det får ju med lätthet plats. Tältet är ju 219 cm långt. Och 132 cm brett upp till, 107 cm ner till och 99 cm högt. Och jag är 1,75 lång och kan lätt sitta in i tältet då. Sitter jag på knä på liggunderlaget så stryker huvudet precis. Så jag tycker ändå att det är ganska rymligt där. Och på längden så tillåter det ju, ja, skulle jag vara 20 cm till så skulle jag väl nudda upp och ner då. Men 2 personer är lite tajt. Alltså det går att sova 2 personer. I och för sig tack vare att det är dubbla öppningar. Det gör det ju väldigt mycket lättare. Men annars skulle jag väl säga en då. Eller som mig en och hunden. Hunden tar ju den här lilla platsen då. Jag tycker det är perfekt för mig och min hund. Jag skulle inte vilja köpa 3-manna-modellen då. Även om den bara väger några 100 gram till. Och är ganska mycket större så... Ja, då har jag märkt att det är många gånger jag har haft nytta av den här lilla footprinten då. När man kommer till ett ställe där det är lite stenigt och dålig mark. Och då är det väldigt svårt att hitta tältplats. Då är det perfekt. För då kan man ju hitta, ja det är såklart lättare att hitta ett ställe om tältet är litet. Och det här är ju litet tält. Och ja, det är litet, det rymmer oss perfekt. Jag får plats med prylar här inne samtidigt som jag och hunden sover här då. Så för oss är det perfekt. Eller vad säger du mig? Det är ett bra tält för oss. Tältet har en stor ficka upp till ovanför huvudet. Och sen har den en lite mindre vid varje dörr. Ytterduken går inte ända ner till mark och så är innertältet i mesh. Så det blir bra ventilation. Men vill man ha ännu mer så går det att justera med dörrarna. Det finns inga separata ventiler. Men dörrarna går att öppna både uppe och ner till. Så man kan göra så att det blir korsdrag i tältet om man vill. Så det är väldigt bra ventilation i tältet tycker jag. Och dörrarna går att knyta upp. Det är ju vanligt på tält nu för tiden men väldigt välkommet. Det blir jättelätt att lassa i och ur tältet. Innerdörrarna i mesh går också att knyta upp. Det är ju dubbla absider och de sväljer utan problem i en 62 liters rygga utan att blockera in- och utgång. Och känner man för att komma riktigt närmare naturen då kan man ju slå upp bara innertältet. Det är ju en bra funktion. Men ska man slå upp bara yttertältet då krävs en separat footprint som man får köpa till då. Och nackdel med såna här UL-tält är ju att dragkedjor och tältdukar är ju väldigt klent material.
Dragkedjan kan lätt fastna i tältduken då, så man bör ta det försiktigt som att det sliter hål i den. Och är det lite blåsigt ute så är tältet utrustat med stormlinor. 2 på ena sidan och 3 på andra. Men det är ett klent tält så man bör ju välja sin tältplats och ta det försiktigt. Och vill man använda dem så får man komplettera med tältpinnar. Och någon anledning så har inte det skickats med. Och det är väldigt vanligt när man köper ett tält att man måste komplettera med tältpinnar. Om det har att göra med att hålla ner vikten på tältet eller bara att det är billigare att tillverka, det vet jag inte. Dragkedjan har också stormflärpar som fäst med kardborre. Golvet är väldigt tunt så det rekommenderas en footprint. Men själv har jag valt att inte använda det då jag tycker vitsen med ett UL-tält försvinner lite då. Men insidan är ju inte silikonbehandlad så det går ju att laga med Tear-Aid eller någon annan slags lagningstejp. Vattenpelaren, golv och tak är spesat till 1200 mm. Det är ovanligt lågt. Men jag har tältat med rejält regn natten igenom utan att få in vatten i tältet. Men man får tänka på tältplacering. Hamnar man i en svacka där det kan samlas vatten, då är det risk att tältgolvet släpper igenom. Och även om det är tätt när tältet är nytt så kan ju livslängden på vattentätheten bli kort, då den är så låg från början. Och taket, det är förberett med ugglor om man nu skulle vilja montera en sån här utrustningshylla som finns att köpa till. Eller en tvättlina eller taklampa eller en annat skoj. Och så tältgolvet, och det går ju upp en liten bit då, för att skydda mot väta och så. Och det håller sig upp också. Det är väldigt bra. Och så förstås förstärkta sömmar i tältstångsinfästningar och hörner. Jag måste säga att det är en grym fördel att ha dubbla dörrar och dubbla absider fast du hajkar själv. Du kan ju sprida ut ena absiden och laga mat och hålla på och fixa och ändå tar det in och ut väldigt lätt. När du somnar så kan du titta på solnedgången och sen när du vaknar du bara öppna andra dagkedjan så får du se soluppgången. Tältpinnarna är i aluminium, 15 cm långa och väldigt starka. Det tål utan problem att stampas ner i jorden. Några slutord då. Är man inte en van fjällvandrare så bör man inte använda det på fjället. Gör man det då måste man verkligen veta hur man pitchar det rätt och i skyddat läge. Men annars, under trägränsen för 1 eller 2 personer, då är det helt perfekt. Eftersom bara yttersidan av yttertältet och golvet är silikonbehandlat så blir det lite sämre rivstyrka. Insidan av tältduken är PU-belagt med tejpade sömmar, vilket gör att det inte behöver simsilas i efterhand. Så tack och hej och prenumerera gärna så missar ni inte när jag pitchar i regn eller stormtester.